Stefan Sten, välkommen till Summe Media. Tackar, tackar. Och idag har vi våran All-Star Game. Ja. Hur känns det att vara med på en sådan match? Ja, det är ju görroligt här, det är ju verkligen. Det var häftigt att se att det kom så mycket folk också i helgen här. Det var länge sedan man var här och spelade, så det känns jättebra. Riktigt 798 roligt. Stycken här, man har bestämt. Ja, du ser det. Har du haft någon gissning innan matchen, hur många stycken har blivit? Jag hade hoppats i alla fall på 500, så att det var ju mer än vad jag trodde, så det är görroligt. Och vad tycker du om matchen så här långt? Nu har vi spelat två perioder och du har ju faktiskt fått en del skott på dig, men släppte in två. Ja, men det känns bra tycker jag. Det är väl A-laget, jag vet inte vad de gjorde i första perioden, jag tyckte de kunde steppa upp sig lite, så i andra har det varit ett litet nytt lag, så var det roligt att se. Det första målet A-laget gjordes av nummer 8, där Tim Widström. Kan du nämna någonting om hur det kändes, liksom, någon speciell känsla? Ja, jag vill ha den. Nej, jag vet inte vad jag. Nej, jag såg den inte riktigt, så att jag kom helt fel situation. Det var ett bra skott. Han blev i alla fall gladare kanske än vad du blev, om man säger så. Ja, det tror jag han är. Förhoppningsvis. Vad hade du för förväntningar på matchen innan du rent sportsligt? Ja, jag hade inte så jättemycket förväntningar rent sportsligt. Så det var bara en fantastiskt rolig grej. Det kändes som att det var jättekul att Summa att dra ihop det här och att det kommer folk och kollar. Så att, rent på stan, spontant, så kände jag bara att det skulle bli fantastiskt kul att komma hem och få spel. Det är ju en väldigt brokig sammansättning på ert lag. De spelar från Division 1, Allsvenskan, SHL och det. Det känns annorlunda liksom att spela med folk med så olika bakgrund. Nej, det tänker man som inte på. Man väl, när pucken släpps så är det bara, då går man bara ut och kör och har kul tillsammans. Det spelar ingen roll, tror jag, vart man har spelat förut. Berätta lite om vad du gör. Ja, just nu tillhör jag Skellefteå AIK, utlånad till Oskarshamns IK i Allsvenskan för att få lite mer matchtid. Så ja, det är väl det jag gör. Jag är tillfreds där nere i Oskarshamn i Småland och krigar och kämpar varje dag för att ta mig upp till Skellefteå och ta en spade där. Du har ingen hemlängtan i Sunne? Ja, men det har man alltid. Sunne kommer alltid vara hemma, så att det är sällan man får här, så att det blir väldigt roligt också i för sig, men man har sagt det, absolut. Då får du ta och gå vidare lite inför tredje perioden. Tack för intervjun. Tack.